pip and all that. Tally ho, lads! Well, snälla, behåll den där karaktären genom hela det här spelet. Oh, I say, lads, we'll have them beaten before tea time. Indeed! Det är nu jag tar gruvlig hämnd för alla de där gångerna du har spammat luftvärn. Det vet du va? Jag har aldrig spammat luftvärn. Du har ställt dem i grupper om 2-2 för att skydda pansarkolonner och försvarställningar. Du har ställt dem i grupper om 2-2-2-2-2-2-2-2-2-2-2. Om vi nu ska vara mer korrekta. Jag har många pansarkolonner. Just det. Golf och välkomna till det rena och sakliga nyhetsprogrammet Fagott. Sådär, då tror jag att vi har den delen väl avklarad. Tror du bara. Ja, det tror jag faktiskt. Men jag anser mig faktiskt ha ett rimligt underlag för det också. Så fast. Vi kör Conquest, antar jag? Ja, det gör vi. Om jag inte lyckades ställa in någonting helt åt brännvin. Risken finns. Ställa brännvin? Som att knäppa brännvin med skjortan längre? Ja, eller någonting sånt. Jag är klar för fight. Att organisera allt det här kommer ju bli en mindre mardröm, men... Men, what can you do? Indeed. I do say! Du gör en rätt bra britt, faktiskt. Nu kom jag på vad jag hade glömt. Fuck. Jag kör faktiskt en cancel chrono på det. Okej. Det är lite pinsamt när man glömmer någonting. Ja, men vad fan! Så, då får jag väl göra på det viset. När man glömmer någonting som faktiskt kan antas vara någorlunda viktigt. Glömde du också? Cargo trucks? Nej. Så dålig är jag inte. Test. Känsligt ämne, eller? Test. Känsligt ämne. Så, nu har jag korrigerat mina misstag. Mitt misstag var faktiskt fruktansvärt underhållande så här i efterhand. Det faktiskt. Spit it out, man! I'm the most Scottish soldier you have in the entire fucking Royal Army! A bit or a bit of. Jag är lite kär i den här nationsdäcket bara. Bara på grund av rösterna, eller? Ja, de är så jävla engelska. Det är klart de är. De har ju misslyckats med att korrekt återskapa rösten för i princip varenda annan nation. Då var de väl tvungna att få någon rätt. Jag tycker man lyckas rätt bra med polackerna och ryssarna. Jag kan inte något av de språken, så jag kan dessvärre inte avgöra huruvida det är sant eller inte. Oh! Lynx! Oh, nu blir jag lycklig! Nu blir jag verkligen lycklig! Jag blir så lycklig! Run away! Och så som en bonus så har Igla-trupper på väg också. Bara liksom för att resten inte skulle vara... Åh! Otrevligt. Ja, jag kan mycket väl tänka mig att du tycker det där är otrevligt, men... That's life, liksom. That's what all the people say. Snygg träff på T80, nej i alla fall.
Ja, men jag ville sänka på en afghansis. Men jävla back, kan inte du bara plocka den där jaguaren? Yes! Så då har jaguaren plockats och rätt. Hejdå. On the road again. Japp. I'm on the road again. Vad är det du gör som drabbar mina enheter? Jag såg inte om du hade smugit in paratroopers där också, men det kan ju vara en värt... Titta! En striker. Det förklarar ju för sig en hel del. Mindre bra, så att säga. Ja, tanken är ju att... Ah, typiskt. Ah, jag fick den i alla fall. Vad mysigt. Alltså, min lilla... Det jag hade där om verkar inte riktigt fungera som jag vill att den ska fungera, och det stör mig faktiskt. Jag hade hoppats på att den skulle fungera bättre. Nej då. Men vi får se. Än slaget inte förlorat. Ganska långt ifrån det faktiskt. Och titta, shiftens. Spå en växa. Målen bekämpade. Vi fortsätter. Taxi,
lilla skiften. Lands där som han verkar ha placerat ut av någon konstig anledning. Jag fick den nästan gratis! Ja, jag fattar inte varför det är så svårt att skjuta av sina raketer. Det är svårt att vara det tydligen. Desto bättre var att skottet i fråga kom från en lagom ny asset faktiskt. Det är fan bara töntigare och töntigare tycker jag. Det här min lilla experimentation förhoppningsvis antingen bär frukt eller fullständigt kostar med spelet. Kära vänner med RPGs, kan inte ni bara träffa? Det känns faktiskt lite skönt att kunna göra rejäl skada med mer eller mindre underlägsna ryska styrkor mot en överlägsen anfallare. Det är förstås, jag vet inte riktigt i vilken del av definitionen som jag är. Alltså de brittiska rösterna är faktiskt väldigt, väldigt roliga. Har han ens något flyg kvar får man väl nästan fråga. Inte så mycket man skulle vela. Vi
Jag tycker det är kul att de... Av två Chieftains och en Ferret så tänker de liksom... Ja, vi borde skicka alla våra... All vår eldkraft mot Ferrets. De är farliga. Ja, men de är ju det. Ja, titta, en liten gasell. Det problemet får hanteras lokalt. Yes! Du fick i alla fall det du fick i alla fall det du var ute efter, men det var i alla fall väldigt underhållande att se hur det blir träff efter träff efter träff. Det där då. Kontakt. Helvete. Vet du ens vad du skjuter på? Nej, jag vet inte varför han åker framåt. Han har börjat jaga någonting. Det roliga är att dina lynx hade verkligen, verkligen kunnat överleva det där relativt enkelt innan att bara stå där och mata på. Nej, jag fattar inte varför de bestämde på att rulla framåt. Jag sa inte åt dem att göra det. Och bara för det så skickar du in fler. I det stora hela är de ganska effektiva. Möjligtvis begränsat med eldkraft bara, men... Eller inte själva eldkraften, men begränsade i...
Fan, jag förlorade min Sukhoi. Savaloy. Fan, jag förlorade en Sukhoi till. Jag har ingen lust att förlora Sukhois på det här viset. Welcome to my world. Strelsky destroyed. Fan också, jag glömde bort att de fanns där. Nothing else to it. Säga vad man vill, men mina motorskällskis gör det i alla fall rätt bra ifrån sig. Hur kan det göra det? Det är rätt trevligt eller? Det blir så när man... Men det är ju lite deras... Deras grej. Tillräckligt med... Du kindly back the fuck up, Knights. Jag hade inte riktigt tänkt det. Faktum är att jag hade tänkt att fortsätta vara lite smått irriterande på just den här fronten nu. Om han nu inte har allt för mycket protester. Skulle jag... Don't fret on me. Орудия заряжено, к бою готовы! Огонь! Расмажем их! Без нас вы были бы слепы. Han låter lite frustrerad, tycker jag. Hur kommer det sig?
Ja, jag är jättenyfiken på att veta vad som gör dig frustrerad, för då får ju jag veta vad det är jag borde fortsätta med. Din allmänna reträtt stör mig ganska hårt i så fall. Okej. Min allmänna reträtt, det är uppfattat. Dessvärre kan jag inte riktigt fortsätta med den, därför att jag håller inte på med någon. Det är som ett problem. Not one step backwards, comrades! Han leder det ju för sig, men... Jag har 14 poäng, då har 71. Ja, fast du har det faktiskt, de Fedor och Gregory. Vilket är rätt bra, faktiskt. Ja... Det måste vara lite fulla på hans gånger. För är någonting jag borde göra, så är det att börja sätta igång och jaga dina command vehicles, faktiskt. Det och äta tysk salami. Jaha! Ja. Tysk salami, jättegott. Aha, vi har lite helikoptrar. Vad hade du tänkt att göra med de helikoptrarna, om jag får fråga? Nej, jag ska förstärka golv. Med helikoptrar. Alltså, ta inte det här på fel sätt nu, men jag tror att jag behöver placera ut lite mer luftvärn. Jag kunde svära på att ryssen precis skrek: mitt hjärta fylls med sång! Säkert. Det är inte omöjligt. Oh god. Jag hade glömt bort att de fanns där. Hejsan. Jag har lite problem. Fan också! Dina paras! Hans paras är högst irriterande. Är dock, jag har inga större avsikter att ge upp. Förstår du?
Ah, där hade vi fler små paras. Jag är mest bara imponerad vid det här laget. Jag har regnat så jävla mycket artilleri över den där positionen. Det känns som att det borde haft någon effekt vid det här laget. Grabbar, kan någon av er bara ta en RPG och avsluta det här? Danger close! När allt annat misslyckas, fältflyget. Kul att det lät en utskåra på däcken som har stoppat en till. Jag kan ge både att pricka säkert. Så fick man den. Jag är ledsen, men Su-25 och det gäller något av en flygande stridsvagn. Han kommer behöva göra lite mer för att hantera dem. Frågan är nu bara, nu missade jag om jag förstörde fordonet eller om det bara har retirerats. Så då. Då tycker jag att vi kör ett allmänt avancemang. Ja, där hade vi nog av den här fallskärmsjägare igen. Trevligt att se dem. Vänta! Oh, titta! Command Eagle! Jag tror i och för sig att jag fick det den här gången. Vad de tycker inte har varit en proper fight hittills, men... Aj! Det här är lite väl mycket robotar för att jag ska känna mig trygg. Men min Su-25 tog sig i alla fall ut ur det där någorlunda med hedern i behåll. Oj, det som hänt nu är typ bortom allt stycken. Men det är roligt i alla fall. Ja, har hänt? Har du fått slut på truppen? Nej, det har faktiskt hänt tidigare också. Roligare än så. Ja.
Команда уже на охране. Faktum är att vad som har hänt är så underhållande. Jag har fått slut på ammunition till artilleriet. Fan också. Jag vill ha den där tornadon! Hejsan paratroopers! Det är inte riktigt vad jag hade väntat mig att hitta där uppe, men... Kan inte få allt på huvudet. Sitter han och fingrar på låset till ett vapen? Va? Nej. Det låter som det. Det är bara på så många sätt fel att höra en rysk pilot nynna på Ride of the Valkyries med tanke på att det är en högst amerikansk tradition. Eller inte ens tradition, det är en amerikansk kulturreferens som jag inte förväntar mig att sovjeter i allmänhet under 80-talet kände till, liksom. Nej. Men det är en kul referens i spelet, så att säga. Ja, ja. Det håller jag helt med om. Och det är desto roligare att den görs just av en ryss. I och för sig, om man sträcker det här till typ 90-talet eller någonting sånt, så är det inte omöjligt alls. Precis. Fedor, nej, säger jag bara nej. Han ska ge fan i det. Alltså, jag tycker det. Nej, jag tycker inte jag säger det. Men vad fan i helvete. Du har paratroopers, jag har Mi-24. Det är inte det som irriterar mig. Jo, du, det är det. Sen får du förneka det hur mycket du vill, men vi vet båda att det är det som stör dig. Helikoptrar. I approve. Jag känner av att mina piloter är aningen distraherade. Undrar varför. Ja.
Det är... Oh! Lyckoträff med artilleriet verkar det som. Afghanistanski, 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 många har vi. Verkan också. Jag tog tiden slut. Ja, och jag fick en major victory. Men det var en rolig karta i alla fall. Den var rätt annorlunda från vad vi var vana vid faktiskt. Oh. Väldigt, alltså den var väldigt välbalanserad, väldigt lite skog, eller väldigt mycket skog. Mm. För vi brukar ju köra kartor som där som tvingar en att avancera över öppna fält, och det behöver man inte göra på den här kartan. Mm. Ja. Var det ingen som hade direkt övertag. Nej, och det tyckte jag om också. Det var verkligen down to the wire. Det var bara mitt anfall med attackhelikoptern där som faktiskt avgjorde matchen. Mm. Och jag hade slut på command vehicles också. Så. I alla fall så var den mest tillfredsställande delen av matchen, det var när jag insåg att min strategi fungerade inte. Tanken var att jag skulle ha extra mycket artilleri. Normalt sett har bara jag ett batteri. Därför att jag tycker inte det behövs. Nu hade jag tre batterier som jag växlade mellan. Alla med olika kalibrar dessutom. Så jag kunde hålla flera punkter under artillerihjälp. Det var bara det att det fungerade inte som jag hade hoppats. Inte ens när jag koncentrerade min eldgivning så fungerade det som jag hade hoppats. Utan artilleriet blev liksom en sidoshow som jag egentligen inte hade råd att micromanage. Ja, jag gillar mortars bara för att de skjuter så jävla snabbt för att droppa sin rök. Eller de kan till och med stanna heavy tanks. Ja, jag håller med dig om det faktiskt. Och en annan sak, allt mitt här, det var Soviet Union top of the line. Det var dyra enheter, det var erfarna enheter. Jag hade ingenting att unit spamma med. Ja, du höll på att tappa. Det verkar som T-80-erna höll på att ta slut mot slutet, eller hur? Nej. Vad? Jag hade bara T-80s, ingenting annat. Och de höll in. Jag tror att jag var ner på hälften kanske. Men jag använde dem inte lika mycket som jag antagligen annars skulle ha gjort. Därför att just britterna har så fasansfullt effektivt antipansarvärnsrobotar. Jo, men du siktade på dem hela tiden. Ja, därför att jag visste att de var ett så stort hot. Men samtidigt så är det ju svårt för mig att motivera att skicka in fler stridsvagnar om jag vet att det är det du fokuserar på. Ja. Nåväl, det är som jag... good game. Det var det.